Jag började på TikTok där nere. Och sen började Tove. Och sen visade det sig att de hade en familjefysgrupp på söndagar som jag började köra i. Så ibland kör vi bara nästan fysträning. Mycket stretching. Och så är det mycket stationer. Och ibland kör vi bara sparkar. Och kanske en kör vi bara slag och sånt. Nej, men att det ändå är så många, både föräldrar och barn, som tränar. Och då har vi hittat ett forum att träna ihop. För det är otroligt bra träning. Både för barn och vuxna. Så man kör ju utifrån sina egna förutsättningar. Liksom. Jättebra idé, tycker jag. För just den här kvalitetstiden att göra något ihop. Du, vi har sagt det, Tove ska ha svart bälte här när hon är 15. Och hon ska om och få gå ut. Det är farligt då. Ja, alltså, blir du sitta hemma. Nej, men det tror vi att det kommer fortsätta. Vi tog våra första bälten nu. Jag har ändå gått där ett tag innan, men det var inte först Tove skulle ta sitt bälte. Jag kände att jag var tvungen också att ta bälte. Så nu känner vi lite motivation att ta nästa steg.